Loisa! Woohoo! Yeah! Ah! Woohoo! Ah, hjärtligt välkomna! Kom här! Jajamensan! Hjärtligt välkomna! Woohoo! Som sagt, hjärtligt välkomna till kulturkalendern som presenteras av Vinterlunde, och jag heter Ola Citron som kommer från Teater Sagohuset. Och snart så ska vi öppna den här luckan här för att avslöja dagens gäst i kulturkalendern. Men innan vi gör det så vill jag ha nöjet att läsa dagens lucköppningsrim. Ja, bla bla bla. Nu ska vi se. Man kan vara helt spontan eller öva hela dagen. Spelet sker just nu direkt. Det är detta som ger fläkt åt en scen som böljar fram innan den når slutets hamn. Ja, vem kan det vara som är gäst idag? Mm. Det är både spontant och det är ett spel på en scen. Mm. Mycket, mycket spännande. Men nu så är det dags för att öppna luckan. Kunskapskabarén! Välkomna! Magnus! Oh, välkommen! Oh, tack så mycket. Hej, hej! Jag heter Magnus Nylander och jag kommer från Kunskapskabarén. Och då undrar väl alla vad det kan vara för någonting mot det jag har sett oss tidigare. Vi är ett möte mellan Lunds universitet och fria kulturutövare. Vi är ett möte mellan föreläsningsformen och improvisationsteater. Ett möte mellan klokskap och dårskap. Tyvärr har vi inte med oss klokskapen idag, utan idag tänkte vi bara presentera dårskapen. Så låt mig nu få presentera kanske Skånes bästa improvisatörer. Eva Westling och Ola Citron, ge dem en varm applåd! Hej! Hej! Jo, vad har vi våra hjälpredor? Är de här ute någonstans? Vad har vi Pärla? Där är Pärla. Kan du säga hej den en gång? För vi behöver er hjälp här för att klara av det. Hör du mig? Ja, jag hör det. Vad bra, Pärla. Vi har kommunikation med utomvärlden. Det är fantastiskt. Vi ska göra en övning som heter dirigenter. Och den fungerar så här att jag pekar antingen på Eva eller Ola. Och de ska prata och berätta en historia. Och så fort de tvekar, blir tysta eller börjar staka sig. Då ska ni säga bu, kära publik. Vi skulle behöva en titel på en historia. Nu, Pärla, kan du gå loss. En titel på en historia. Gärna påhittad sådan. Stoppa upp mikrofonen under någons näsa bara, så får de säga någonting. Där har vi en. Nej, jag har ingenting att säga. Nej, jag har ingenting att säga. Den historien ska bli väldigt rolig att få lyssna på. Nu, mina damer och herrar, så kommer övningen dirigenten och nej, jag har ingenting att säga. En historia i en akt. Vi kör igång. Varsågoda. Jag hade ingenting att säga när jag vaknade en morgon. Det var tisdag och det var mörkt ute. Klockan 2 skulle jag vara hos tandläkaren. Det värkte fruktansvärt i tänderna. Jag kände så att hela huvudet bultade. Munnen bara svällde upp som en enda stor semla. Det var en fruktansvärd smärta som jag led med fullständigt. Jag tassade omkring i ulltofflorna i väntan på att väckarklockan skulle ringa, för att jag hade ingenting att säga. Men så plötsligt kom jag ihåg att nej, min mamma skulle komma på besök. Vi skulle baka pepparkakor och allt skulle vara som förr. Därför vi hade nämligen som tradition att alltid baka underbara pepparkakor. Och vi skulle julskinka skulle stekas och vi skulle muffins skulle bakas. Plötsligt så kom den där förbannade. Ge dem en varm applåd, visst är de fantastiska. Underbart, underbart. Ja. Bra. De här är så skickliga så vi ska göra det lite svårare för dem. Vi ska ge dem varsin dialekt. Är du med nu, Pärla? För vi vill ha förslag på dialekter. Vilken dialekt ska Eva ha? Dalmål. Dalmål. Dalmål.
Ja, det är jättebra, det är fantastiskt. Det här är äkta Dalmål. Och Ola, vilken dialekt ska han ha? Skånska. Skånska? Ja, ja, det är bra. Vi skulle behöva en ny titel på en historia, för nej, jag har ingenting att säga, jag är färdig. Så kan vi få en ny titel? Pokémon. Pokémon. Okej. Pokémon. Okej. Okej. Pokémon. Jag var ute med min mobil Skånska. Och gick röjare. Jag var ute med min mobil och gick i staden Lund. Det var ett fruktansvärt väder. Det regnade, det haglade, snön yrde som yrna höns runt mig. Jag hade pokébollar i hela fickorna och snurrade runt i huvudet, för att plötsligt så skulle jag se på mobilen. Och där var du ur Pokémon. Pokémonen låg i fickan och jag kunde bara se att den var fylld. Jag hade nämligen varit på Åhléns. Den nya Åhléns hade jag varit och köpt mig ett riktigt rejält parti med Pokémon. Du, skrek jag. Ge dem en varm applåd, mina damer och herrar. Vi har bara 10 minuter på oss. Ja, det har vi. Vi ska nu göra en ny övning och det heter världens värsta. Ja! Världens värsta. Ja. Okay. Och det fungerar på det här sättet att vi ska få ett yrke utav er. Och så ska vi presentera världens värsta i det yrket. Och när ni förstår vad vi menar med världens värsta så ska ni säga fatta. Så vi behöver ett yrke, Perla. Får vi ett yrke? Jobba på en bank. Banktjänsteman. En banktjänsteman. Banktjänsteman. Mina damer och herrar, här kommer världens värsta banktjänsteman. På 1, 2, 3, 4, 5. Åh, skiter i det. Fattar? Ja, det är oerhört bra. Jättebra. Ja, nu ska vi räkna upp här. 1, 2, minus 4, 93, 20. Han kan inte räkna. Fattar? Jo, det här är ett rån. Jag rånar mig själv. Så, det. Fattar? Ja, bra. Jaha, nu ska vi se. Här i bankfacket, då var det koden. Jag har glömt det. Fattar? Ja, hejsan. Jag skulle vilja ta ut pengar från mig själv. Ja. Fattar? Hej. Välkommen hit till banken. Tack. Du, jag har inga kaffepengar. Skulle du kunna låna mig en liten peng här? Ja, nytt yrke? Snickare. Bra. Ja. Bumpidi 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 bumpidi. Okej, då ska vi se. Fatta? Det är vad jag snickar. Fattar. Avsluta våra små tillställningar med att presentera en artist som vi är väldigt förtjusta och glada i. Och den här artisten kommer strax att dyka upp här vid min sida. Hej, vad heter du? Ja. Hejsan tvejtan. Jag heter Murkla. Muggla? Murkla. Murkla, ja. Murkla. Och var kommer du ifrån? Ja, jag kommer från Lund. Lund? Ja. Du har en väldigt speciell dialekt från Åhléns. Ja. Jag kommer från professorstaden. Professorstaden? Ja, det är så mycket olika modegenrer och dialekter. Ja. Så att, man har ett litet eget språk där. Ja, jag förstår precis hur du menar. Din resa hit var ju inte helt...
oproblematisk om jag säger så. Den här femmanbussen. Ja, den går Kubia och så går den runt hela vägen till Nuva och hela så på den viset. Ja. Och jag skrek på bussen. Oj. För när vi kommer till Nuva, ja, där står poliser. Nej. Med hela kulsprutor. Ja, jag tror det var det. Eller så var det en kaffetärnes. Ja, vi vet att det är lite olika så. Det var väldigt problematiskt. Jag förstår. Murkla är ett väldigt speciellt namn. Ja, murkla, det kommer från en svamp. Ja. Ja, jag är uppväxt nämligen med svamp. Ah, uppväxt bland svampar. Jag är uppväxt med svamp. Med svampar? Ja. Hela fötterna var fulla med svamp när jag föddes. Jaha. Ja. Så därför så blev jag kallad för Murkla, helt enkelt. Ah, jag förstår. Så det är ett smeknamn? Det är ett smeknamn. Egentligen heter jag Ann-Sofie. Ja, jag förstår. Precis. Du, Murkla. Ja. Du har ju skrivit en låt. Oh, jag har skrivit många låtar. Ja. Jag tänkte fråga publiken vad den låten heter. Ja, och vilken bra idé. Fråga. Ja. Så, kan vi få en titel på en melodi? Det här är väldigt intressant. Pärla, var tar du vägen någonstans? Vi behöver dig här just nu. Heter hon Pärla? Har hon gjort det mycket? Hon har pärlor. Ja. Det är fantastiskt. Jag vet. För du vet, när jag hette Murkla i början. Ja. Så var det ingen som fattade dig. Nej. Var det en svår uppväxt? Åh, den var fruktansvärt svår. Ja. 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 Men det var också lätt för att den var så svår. Aha. Ja. En liten kombination där. Först så tycker jag att man kan ha en svår bakgrund, ja, ja, barndom. Och sen kan man ha det lätt. Ja, precis. Mycket spännande. Ja. Får vi en titel på vår sång? Där, ja. Skoskap. Skoskap. Vem var det som sa jag ska pissa dig? Ska du pissa på henne? Nej, pissa. Ja, förlåt. Herregud, förstår du inte professorstanska? Jo, absolut. Ja. Pussa. Ja, precis. Och du har med dig... jag har med mig en trobadyr. En trubadur. Ja. Kom in här. Ja. Det här är min gamle knäkt. Ja, tack. Han heter Olof Breng. Ja. Olof Breng. Olof Breng heter. Breng har ett gammalt östtysk namn faktiskt. Ja. Nu finns det tyvärr inte längre. Ja, det är tråkigt, men nu så får vi prata alla prata tyska tillsammans. Ja. Mina Breng är ett gammalt trevligt namn. Ja. Mina damer och herrar, jag ska försöka presentera här. Här kommer då Murkla och Olof Breng. Med sin låt Skoskap. Och ni får gärna dansa med. Ja, och kläm i refrängen för kung och fosland. Varsågoda, Murkla. Jag vaknade en morgon och hade rena fötter. Jag hade inte ont. Inte ont. Och jag hade ingen stress. Ingen stress. Julklapparna behandlade. Olof Breng.
så mycket. Och tack så mycket för oss från Kunskapskabarén, och vi önskar en riktigt, riktigt god jul och ett gott nytt år.